Yes, välkomna till en ny video här på Fotboll 24 och idag har jag med mig Alex från Fotbollssnack. Hur är läget med dig, Alex? Det är bra, det är kul att vara med här idag. Ja, härligt. Vi två har gjort video förut och nu ska vi faktiskt testa ett nytt koncept. Vi ska testa att snacka om ett ämne som känns aktuellt och försöka hålla oss nere på 15 minuter max. Så vi ska försöka att inte gå över 15 minuter och ämnet idag är Messi. Kommer Messi vara kvar i Barcelona nästa säsong efter att hans kontrakt går ut? För att nu i januari så är han fri att förhandla med andra klubbar utan att en ny klubb behöver betala en enda krona till Barcelona. Han blir så kallad free agent och kan lämna kostnadsfritt i sommar. Vilket innebär att lag som till exempel PSG skulle kunna signa Messi gratis och sen ge honom en monsterlön istället. Alltså lägga pengarna på spelaren istället, vilket är vanligt när det är free agent. Så det är bra för Messi om man skulle lämna, och det är också bra för klubbar som vill signa honom, för nu behöver de inte betala utköpsklausulet som var inte det på typ 7 miljarder. Alltså det var, eller nej, inte 7 miljarder, men det var extremt högt i alla fall. Liksom en fantasisumma. Men vi kommer som sagt börja diskutera det, så att vi startar timern nu då, Alex. Yes. Yes. Okej, men vi drar igång då med lite bakgrundshistoria. Barcelona har ju på något sätt blivit lite svagare på senare tid efter storhetstiden under Pep Guardiola när de var helt ostoppbara, och sen då under Luis Enrique när de hade ändå MSN, Neymar, Messi och Suarez. Senaste säsongen så gick det ganska knackigt. De var ändå i kvartsfinal i Champions League men blev då överkörda med 8-2 av Bayern München, som sen gick hem och vann allting. En förnedrande förlust som sen gjorde att tränaren Setien blev sparkad kort därefter, och nu har de tagits över av holländaren Ronald Koeman. Men under sommaren då så uppdagades ett rykte som tog hela fotbollsvärlden med storm. Messi vill lämna Barcelona, sades det. Först tänkte man, i alla fall jag, att men det är bara skitsnack. Messi kommer inte vilja lämna Barcelona. Men sen blev det bekräftat. Messi ville lämna Barcelona, men han fick inte. Han blev kvartvingad av presidenten. Dåvarande presidenten Josep Bartomeu heter han väl. Han blev kvartvingad, fast att Messi hävdade sen i intervju att han hade blivit lovad att få lämna. Alltså om man ville lämna så skulle inte Barcelona liksom hålla på och jävlas helt enkelt. Vilket de dock gjorde. Och Messi var väldigt ärlig och öppenspråkig i en intervju sedan. Men det var i alla fall då han fick stanna kvar, och sen efter det så då fortsatte han den här säsongen i klubben och har väl ändå, han sa ju att han kommer kämpa för Barcelona så länge som han spelar i laget. Men där är vi nu. Nu är januari, om några dagar så kommer han få börja förhandla med andra lag, och där är vi nu. Så frågan är nu till dig, Alex, kommer Messi vara kvar efter sommaren i Barcelona? Jag tror inte han kommer att vara kvar, eftersom han gick ut så tydligt i somras med att han ville lämna, och sedan blev det hela den här situationen där han eventuellt då skulle gå i rättegång mot sin egen klubb på grund av den här klausulen som skulle få honom att kunna lämna gratis. Men att klubben då sa att nej, det har gått förbi datumet och då ska meddela att du vill aktivera den här klausulen. Och att Barcelona är i den situationen man är just nu, det är en klubb som har väldigt lite pengar, alltså man har ju mycket tillgångar men väldigt mycket skulder. Man kommer liksom inte kunna plocka in de här världsstjärnorna, man kan inte ha en trio med Suarez, Neymar och Messi som man hade liksom tidigare, motsvarande spelare idag. Och att Messi har större möjligheter att avsluta på något sätt sin karriär i Europa med en Champions League-titel i en annan klubb. Mm. Men då går vi rakt in. Du var väldigt öppen, du tror inte han är kvar. Jag har också haft de känslorna. Det som ryktades var ju i somras att det var Manchester City och Pep Guardiola som var absolut närmast i hans, för att han har haft Pep förut som vi vet, och att de har mycket pengar helt enkelt. Men nu har det gått lite sämre för City, men det är väl lite det som spelar mest roll. Men det, framförallt var det så att det var andra klubbar som har blivit mer aktuella, som jag har förstått det. Och PSG är en av dem. Men finns det fler klubbar, Alex? Vilka är det som det ryktas mest om, förutom PSG till exempel?
Ja, det är ju framförallt då City och PSG. Men sen har det även kommit upp nu på senare tid att Messi själv har sagt att han gärna vill spela i USA och MLS. Och då har det ju snackats en hel del om Beckhams klubb, Inter Miami. Att de skulle vara aktuella att ta in honom efter hans kontrakt gått ut. Eller lite längre fram, att han skulle kanske kunna tänka sig att stanna ett år till i Barcelona, skriva på ett årskontrakt och sedan lämna för USA. Och det har även ryktats om att han redan ska ha köpt ett hus i Miami. Sedan finns ju alternativet då som skulle tala för City, att de har ju samarbetsklubb i den här City-koncernen redan i MLS med New York City, och att han då skulle kunna spela ett par år i Manchester City, sedan flytta till MLS och spela i New York City där. Yes, ja, men USA, okej, okay. Det känns ju på ett, alltså, det är sådana kommentar liksom, och han kunde säga typ, det var någon ny intervju han sa nyligen, att han kunde tänka sig MLS, och då var det som skrev av typ så här 22 ligor han kunde ha sagt, så sa han MLS av alla, som alla hela tiden gör narr av, liksom att det är pension, man går i pension liksom, då går man till USA. Men PSG då, vi går rakt in i PSG, för jag tycker det är väldigt intressant. Jag menar, Neymar är där, de har ett starkt, starkt lag. Mbappé är ju där, han har ryktats bort ett tag, men skulle Messi komma, ja men då är det klart, då är det väl ändå klart att man inte kan utesluta att även Mbappé stannar i laget. Alltså, skulle du kunna se att han skulle kunna gå till PSG? Hur högt rankar du, hur sannolikt tror du att det är att det blir PSG om han skulle lämna Barcelona? Och varför tror du att det skulle bli PSG i så fall? Om du hade ställt den här frågan för en månad sen så skulle jag nog säga att det är ganska osannolikt. Tuchel, hans spel kanske inte hade passat med sig riktigt. Det är en klubb där det ryktas mycket om att, just som du nämnde, Neymar och Mbappé ska lämna. Men nu har han fått sparken, och det är ju framförallt Pochettino där som verkar nära. En argentinare som tränare kanske hade passat med sig bra. Han spelade också passat bra, tror jag. Och eventuellt ett tränarbyte hade kunnat få de här stjärnorna redan, alltså Neymar och Mbappé, att vilja stanna lite längre. Och så nu, just nu så känns det som att PSG kanske är de som är närmast att plocka Messi utan att ha tillgång till liksom inre rykten. Jag håller med, och just som sagt, tänk den trion med, ja, vilka skulle det bli då? Mbappé, Neymar och Messi, alltså, det skulle vara helt otroligt, förmodligen världens bästa anfallstrio. Det skulle ju bli en ny variation av MSN liksom, så det hade blivit verkligen den stycket. Den starkare är, kanske, just för att Mbappé är yngre och så har den snabbheten och allting. Ja, det skulle vara otroligt. Men City då, han har haft Guardiola förut, de har pengar, och nu behöver de inte pengar för att betala Messi, alltså köpa loss han, utan mer ge han ett monsterkontrakt. Alltså han skulle förmodligen få ett antal miljoner per dag i princip, skulle man kunna gissa på. Hur sannolikt är City och just Premier League och så? För att det är en fysisk liga faktiskt. Alltså, franska ligan är ju på något sätt ändå, alltså folk brukar ju skoja om att det är Farmers League. Men framförallt så är det inte lika hård konkurrens som det är i Premier League. Och inte alls lika fysiskt spel, har jag hört i alla fall. Eller fast ändå Frankrike kanske har fysiskt spel, men Premier League har väldigt snabbt och fysiskt spel. Hur sannolikt är liksom hela grejen med City? Jag tyckte det sista du tog upp där var riktigt bra med förhållandet till ligorna. För att vi har sett en Messi som är lite mer skadebenägen nu än för några år sedan. Han kommer missa fler matcher, han är 33 år gammal och hans kropp kommer inte bli bättre än vad han har varit tidigare. Och att ett ligan kanske hade passat bättre, kunnat stå över några matcher som är mindre krävande, kunna då vara mer redo för de här stora Champions League-matcherna när PSG ska gå all in. Samtidigt så är det ju ändå någonting speciellt med Premier League, att inte ha spelat där och liksom idag ska anses som bästa spelaren i världen. Det är ju många har ju använt emot Messi i de här argumentationen, liksom Cristiano Ronaldo har ju spelat där tidigare, att om Lionel Messi kanske vill gå dit, bevisa att han håller där också över liksom en hel säsong, och han har ju redan gjort hur många mål som helst mot Premier League-lagen i Champions League-matcher, men även över en hel säsong i Premier League, så att det är svårt att väga just de två. Faktiskt. Om vi tittar ändå på den här nu, Barcelona, han har ändå sagt, alltså det finns någonting med Messi som ändå är att han älskar klubben. Det var klubben som gav honom det livet han har idag. Inte bara som fotbollsspelare, för han hade ju massa problem, alltså medicinska problem, som Barcelona gick in och räddade när han var barn.
Hade inte de gjort det så vet man inte hur hans liv hade sett ut idag. Och det är förmodligen någonting som väger in väldigt mycket. Han har en historia, en lång historia där. Och han vill lyckas i Barcelona, som folk säger. Han vill lyckas där. Tror inte du att det på något sätt också finns en vilja? Alltså, kommer det in en ny president? Mm. För det kommer ju komma en ny presidentval i januari. Den 24 januari är det väl? Ja, exakt. Yes. Och en av de som kandiderar är ju den gamla presidenten. Laporte i Barcelona, han som var president under storhetstiden, en del av storhetstiden med Guardiola, han kandiderar och har lovat att han har bland annat lovat att ta tillbaka Neymar i laget, hur det, nu det ska gå till, men han har också sagt att han förstår att Messi vill lämna om det är som det är nu, för att Messi förtjänar ett lag som kan konkurrera i Champions League och var en liksom en stor klubb helt enkelt, vilket det är en stor klubb, men det är inte ett lag som, jag tror inte till exempel PSG darrar när de nu ska möta Barcelona. Jag tror snarare att de är ganska glada för att få möta Barcelona, vilket säger mycket om hur det är idag. Men som sagt, om man tittar på det här nu, tror du att det finns vad kan finnas som faktorer för att hålla kvar honom i Barcelona? Är det inte ett stort steg då för han att lämna och flytta därifrån? Jo, såklart. Han har ju aldrig varit i någon annan proffsklubb så att han har ju aldrig upplevt det, och det är såklart att det blir en stor omställning. Men samtidigt så är det ju Barcelona, en klubb med så väldigt många problem. Man har en ekonomi som är körd i botten, och att det kommer att ta många år att få till det här på ett bra sätt igen i Barcelona. Alltså att de ska kunna bli en klubb som på gång är inte bara ett lag som går långt i Champions League utan går hela vägen, och det är svårt att se att de ska kunna göra det på de här enstaka säsongerna som det faktiskt är att Messi har kvar på den absoluta toppen. Vi kan ju inte prata liksom 10 år framåt, för att då spelar inte Lionel Messi på den här nivån, och det beror ju på vad den här nya presidenten, vem som nu väljs, vad den har att säga till Messi, hur den har en tydlig plan på hur de ska gå tillväga att fortsätta plocka in stjärnor, fortsätta ha ett starkt lag, men samtidigt förbättra ekonomin successivt. Mm. Vi har ungefär 3 minuter kvar innan det har gått 15 minuter, men jag vill ställa den här frågan till dig. Vi har sett Zlatan byta klubb och byta liga och dominerar fortfarande på sitt sätt i Milan. Han har lyft laget. Ronaldo, fortfarande viktig i Juventus, har bytt liksom lag och så från Real Madrid och bevisar sig i Serie A. Messi, hur mycket har ni egentligen att förlora på att byta liga och eventuellt floppa? Men är han så pass bra att det är liksom en omöjlighet, liksom att det är bara en löjlig fråga? Han är liksom Messi, han kan inte floppa. Eller tror du att det finns en risk? Jag menar, det är alltid det argumentet Messi eller Ronaldo. Och många tycker väl ändå att men Messi är på något sätt högre. Men finns det inte mycket han också som står på spel där om man skulle misslyckas i ett lag? Jo, precis. Alltså, i värsta fall så kan det ju vara så att han byter klubb, går sönder och att han spelar en 10-15 match på säsongen, inte är bra i någon av dem, hittar inte formen. Och sedan liksom får han ingen fortsättning i den klubben och försvinner iväg till MLS. Där såklart många kommer följa honom, men det kommer inte vara den här största scenen. Så det finns jättemycket att förlora för honom. Samtidigt i ett längre perspektiv, han kommer alltid anses vara en av de bästa, om kanske inte den bästa någonsin. Så på det sättet, han kommer ju inte förstöra den historien. Samtidigt så kommer det ju vara ett väldigt tråkigt slut på hans toppkarriär. Det var det jag tänkte, liksom, har han inte redan gjort sitt namn så pass stort att det spelar ingen roll riktigt vad som händer nu? Men det fanns också, man lekte med tanken att om man skulle floppa nu så är det lätt att använda argumentet. Ja, men Ronaldo har varit i flera ligor, du har bara varit en, nu byter du liga och det funkar inte. Men ja, det är min tanke, vad som skulle kunna hända. Ja, det är mycket möjligt att det skulle kunna bli så. Men vi får väl hoppas att om man väl väljer att byta att det går riktigt bra och han fortsätter visa vilken spelare han är. Ja. Så, vi har 1 minut kvar. Och för att sammanfatta, du Alex tror att Messi kommer lämna efter den här säsongen. Du tror det? Vilket lag tror du att han lämnar? Ja. Vilket lag? Jag tror det blir Manchester City ändå till slut. Manchester City, okej. Jag tror, alltså vad jag tror, jag tror att han lämnar, det är svårt, men jag tror att han lämnar om inte Barcelona får den här presidenten tillbaka. Vad heter han, sa du? Laporta. Om han kommer tillbaka och de gör någon monstervärvning av någon, typ lyckas få Neymar eller så, ja men då eventuellt att han kan stanna. Men skulle det inte vara så jag tror ändå
att han skulle kunna tänka sig att lämna. För att det är det logiska valet nu faktiskt. Mm. Få mer betalt förmodligen i en annan klubb. Och en annan klubb kommer kunna värva honom gratis. Så att, och han har större chans att vinna Champions League till exempel PSG. Men jag tror dock att det blir PSG. Jag tror att det blir PSG. För om det Pochettino kommer in, Neymar där, Mbappé där. Jag tror att det blir PSG. Men vad tror ni? Vi vill att ni kommenterar i kommentarsfältet vad ni tror. Tror ni att Messi stannar? Och om han stannar, om han inte stannar, vart går han? Och varför tror ni att han går dit? Eller varför tror ni att han stannar? Sen glöm inte att skriva vad ni tycker om det här konceptet. Vill ni att vi fortsätter göra det här? Korta videor om olika ämnen. Glöm inte att stämma upp videon. Och gå in och kolla på fotbollssnack. Alex har verkligen steppat upp väldigt intressanta videor. Till exempel den nyligen gjorda videon om Özil. Liksom hur han kunde förfalla och liknande. Så gå in och kolla fotbollssnack. Jag länkar den i beskrivningen. Tack för att ni kollade. Och vi ses i nästa video.